det som jag är mest taggad för med Ryttarfestivalen, det är alla items. Alltså kläder, utrustning, husdjur, alltså allt sånt. Jag blir jättetaggad. Vill ha allt, vill ha nu. Så jag blir lite frustrerad över att det tar sån tid att samla på sig poletter, men förhoppningen att det kommer mer. Det här ska hålla på ganska länge, så jag tänker bara anta att det kommer mer grejer under veckorna så att man kan fylla på med mer grejer. Men vi ska titta lite grann på allting som finns här just nu, så att ifall ni inte hinner spela så kan ni i alla fall se allting som finns. Och ifall ni kanske har missat någonting så får ni se det nu. Så vi börjar med Steve, tänkte jag. Steve är ju vår härliga gamla bonde från gården där vi bor, eller där Cassie bor, från Steves gård. Han hänger här med en cool fågel. Hur cool är inte den här Pippin? Som dock inte finns i hans butik. Han har däremot de här två urgulliga kaninerna. Och jag... alltså jag hade nog tänkt från början att Cassie inte skulle ha typ vartenda djur som existerar. Men sen insåg jag att why not? Varför skulle Cassie inte ha alla djur som jag vill att hon ska ha? Så nu köper jag två djur. Den här kaninen passar också charada perfekt. Hur gullig? Titta på det här facet. Jag älskar det här facet. Och den här kaninen. Så söt. Så nu har jag köpt kaniner. Och så är det bara. Nu kommer ni se dem ibland under mina videor. Och den här fågeln finns inte heller här någonstans. Så jag tänker bara anta att den dyker upp under senare veckor. Titta vad cool. Liksom bronsfärgad. Ni märker ju inte att jag typ stoppar huvudet rakt in i skärmen för att se bättre. Men den är jättecool. Jag vill ha den där. Jag vill ha andra fågeln också. Finns inte. Däremot, för 70 stycken poletter så kan man hämta hem den här dödgulliga kaninen. Jag har inte 70 poletter. Jag har ännu inte hämtat hem någonting alls faktiskt. Jag tänkte att jag ska vänta lite grann tills jag ser hur mycket poletter jag behöver och sen börja lämna in det som jag absolut vill ha ifall jag inte hinner spela så mycket. Poletter kan man lämna in här borta också. Det är kul att Lorettas häst Bartok har fått bli fotomodell här. Så här har vi bobcat-kläder. Jag tycker att den här är himla nice. En bobcat-jacka som matchar vår nuvarande grafik. Den här jackan som tjejen här har på sig är kanske tillhör Starships lite äldre typ av grejer helt enkelt. Passar inte riktigt idag. Men den här, kanonsnygg. Kepsen, fin. Personligen är jag helt ointresserad av kepsar. Använder aldrig. Men ändå, liksom rosa keps, cool. Handskar, nice. Också handskar är inte min favoritgrej. Jag lägger hellre mina paletter på andra saker. Men jag tycker det är coolt där. Särskilt att det är olika färger på handflata och resten av handen, tycker jag om. Vi har ett par byxor här. Och då ska vi se om jag har ett par kortare skor med mig. Det har jag inte. För de här har strumpor på sig. Så att om man har ett par kortare skor på sig. Har vi några exempel, tänkte jag säga. Säg att du har på dig typ sådana här skor. Så ser du att det är strumpor på de här. Och de är lite rosa-orangeaktiga. Passar jättebra till resten av det här sättet. Dösnygga. De här skorna är inte så himla illa. Det är också, tror jag, att jag har ganska liknande skor. Så jag tror inte att jag måste lägga poletter på dem. Men ändå. Sadel. Cool sadel tycker jag. Man ser dem på Bartok noggrant. Eller noggrant, men bättre kanske. Med lite rosa stygn. Jättesnyggt. Tycker jag schabraket är nice också. Det var jättesnyggt på den här hästen. Den här hästen passar så bra i ljusa färger. Så ett ljust träns. Vitt och rosa. De här senskydden. Älskar. Jag älskar senskydd. Jag vill alltid ha senskydd. En nice sadelväska. Man kan aldrig få för mycket sadelväskor. Rosetter till både träns och svans. Också jättefina. Jag använder inte dem så mycket längre. Lite synd, de är fina. Och så ett blomsterhusdjur. Coolt också. Jag tycker jättemycket om blomsterhusdjuren. Jag skulle dock vilja kunna ha husdjur i sadelväskan. Samtidigt med djur som springer bredvid. Det är som ett litet pet peeve of mine. För jag använder typ aldrig de här blommorna som jag har. Jag har ganska många på mitt andra konto. Men jag använder dem aldrig för att jag vill ha ett djur som springer bredvid. Så jag skulle verkligen önska att man kunde ha någon sån här kompromiss, men har jag. Och sen har vi glasögon. Personligen någonting jag aldrig använder. Men de finns där, så att ni vet det ifall ni använder dem. Jag tror att det är allting. Man kan ju klicka sig runt i kategorierna här. Men kom ihåg att ifall ni är så här, åh, jag hittar inte det jag tänkte på. Klicka här uppe igen. Då kommer ni tillbaka till att se allt. Så det är bra för att man missar någonting. Alla grejer har nämligen inte kategorier. Här borta så kan man prata med tjejerna här. Jag tänkte dock mer att den här hästen hade på sig grejer som jag var intresserad av. Men det kanske fanns i en butik i och för sig. Vet du, jag har sett det här någonstans. Vi kollar i alla fall på araben här uppe till att börja med. Bredvid den här klubbmästaren. Och den här araben har på sig grejer. Som är en helt ny grej i det här spelet. I och med Ryttarfestivalen kom det dressyrsadlar till spelet. Och just nu kan tre hästar rasa på sig dem. Jag nämnde det här tidigare. Men upprepar också för er som inte har sett några tidigare videor. Dressyrsadeln kan just nu användas av engelska fullblodet, generation 3, arabiska fullblodet, generation 3 och lusitanon.
alla hästar som kommer släppas framöver, alltså nya hästraser, kommer kunna ha på sig dressyrsadeln. Och den kommer också anpassas på tidigare hästar i mån om tid, kraft, möjlighet av teamet. För att det är väldigt trassligt att retrofitta, som vi kallar det för, liksom retrofit. Samma sak gäller för schabraket. Finns och funkar på araben, fullblodet och lusitanon. Kommer finnas på framtida hästar, kommer fixas till på andra hästar senare. Och då är hästar i generation 3 som gäller. Hästar innan det supportas inte längre. Men då kan man prata med den här hästen. Och nu råkade mitt spel tro att jag klickade där. Vi klickar på den hästen. Och så ser vi då att vi har massa coola grejer. Vi har hatt, vi har en frack. Så här finns ett helt resursätt. Fast man ser bara det som gäller för hästen. Gyllena handskar, coolt. Ett par byxor med höga strumpor och gyllene detaljer, coolt. Passar kanske ganska bra till den här guldjackan som man kan få båda som rätta. Vi har ett par jättesnygga skor. Och sen kommer det ju dressyrsadeln. Älskar, måste ha. Jag kan faktiskt köpa den nu, men jag ska försöka jobba upp lite mer saker. Hackamore, kanonsnyggt, älskar. Hur häftigt. Och just nu ser ni att det är bara dekoration på hälften av hackamåret. Och det är en bugg, det kommer fixas till. Det är så på vissa hästraser som kan ha på sig hackamåret. Vi har det otroligt snygga schabraket. De här senskydden dör jag lite över, jag älskar dem, vill absolut ha. Så det måste jag fixa till. Vi har en snygg sadelväska. Och gyllene små rosetter. Särskilt svansrosetten älskar jag. Tycker jättemycket om svansrosetterna. Vi har rosor. Jag får för mig, har vi inte haft såna här tidigare i spelet? Röda rosor, jag tror att jag har det i en garderob någonstans. I alla fall, och sen så har vi också örhängen som jag älskar. De här rosörhängena tycker jag jättemycket om. Men de syns inte med Cassis frisyr, vilket suger. Så jag får stå ut utan dem för henne. Om jag vill byta frisyr på henne, men jag tycker inte det finns andra frisyrer som jag är intresserad av. Så utöver det så har vi den här utrustningsbutiken. Och här kan man köpa grejer, vet ni. Och jag undrar, vad var uppkallt? Ja, här har vi bulldogsgrejerna. Det var så jag hade sett dem innan. Så här har vi då... Oh, perfekt vinkel. Här hänger vi. Här har vi en hatt och så har vi en silverfrack. Snyggt. Vi har ett par coola silverhandskar. Ett par byxor med höga strumpor också. Så får man på sig kortare skor, men ser man det bättre. Ett par silverskor. Supersnygga. Dressyrsadel. En dressyrsadel. Ursäkta mig. Ska ha. Det är inte fråga om saken. Vi ska ha den. Titta på det där. Det här är magiskt. Och det matchar inte någonting annat, så jag måste byta outfit på hästen. Men nu är det så. Jag var tvungen att ha den. Och ett silverhackamår. Titta på det här. Åh, så snyggt. Vi tar den. Som taget. Och självklart måste jag då ha ett vitt schabrak till. Åh, snyggt. Och just nu har jag ju bara en enda häst som kan ha på sig det här. Så därför får jag använda mig av körda ganska mycket innan vi skaffar en arab. Men jag kommer faktiskt köpa mig en arab ganska snart. Och Lusitanos har vi också förstås. Vilket behövs, det är med. Så jag behöver dem också. Det där är inte ens liksom, åh, det vore kul att ha, det här jag behöver. Jag har också en snygg sadelväska. Som jag behöver. Min, ja, det är bara så. Svansrosett. Vet inte, kanske inte behöver. Men vill ha, jag kan fundera på saken. Vi har ändå några veckor på oss. Trendsrosett. Och så har vi silverfärgade blommor, säger de. Snyggt i alla fall, oavsett. Vi har örhängen som inte syns på Cassie överhuvudtaget. En keps för bulldogs. Så det som man kan byta in mot poletter för bobcats kan man köpa för bulldogs. Så en jacka, samma stuk. Kan visa ryggen också ifall man inte har sett den. Bulldogs. Handskar. Vi har ett par byxor med strumpor igen. Så att ifall man nu vill ha gröna strumpor så är det här byxorna man ska ha. Ett par coola korta skor. Så där ser de ut. Det är lite svårt att se dock, men... har ingen jättebra vinkel här. Vi har en grön sadel. Nice. Vitt och grön träns. Schabrak. Jag tror jag funderar på ifall det var snarlikt någonting annat. Men det var det nog inte. Det är ganska snyggt. Jag tror också att jag har vita schabrak redan. Där däremot. Det här är bra saker. Senskydd. Älskar senskydd. Måste ha senskydd. Alltid. Vi har en sadelväska. Och rosetter. De här var himla fina faktiskt. Tycker de. Och ett till par blommor. Och sen kommer vi mer till. Ännu mer saker, det är mycket grejer här. Jag har också ett par till solglasögon. Och sen kommer vi till mer dressyrgrejer. Så att jag lever i loppan här. Vi har en dressyrhatt. Frack. Handskar. Byxor med brun skoning på. Vi har bruna stövlar. En brun
Dressyrsadel. Den är lite brunröd. Jag kommer köpa den också. Gör det nu. Svar ja. Och här hittar vi också ett till hack. Måste ha hacket. Yes. Och också rött dressyrschabrak. Yes, please. Du kommer hem med mig. Och jag kommer gå tillbaka och köpa lite mer saker senare. Men just nu samlar jag på mig det så jag liksom måste desperat ha. Och nu kommer ni ner till grejerna som, förutom de här benlindorna som också är nya och den här sadelväskan som också är ny, hamnar vi på saker som funnits här tidigare. Cassie har inte varit med på öppet hus tidigare, så därför har inte hon fått köpa de här sakerna. Men det som förr var öppet hus har nu kommit in i Ryttarfestivalen och är en del av Ryttarfestivalen. Troligtvis för all framtid, who knows, men så är det i alla fall. Så ifall ni någon gång har missat Star Stables öppet hus, som brukar vara Jorvikstallet, och tänker, åh nej, jag vill ha alla grejer som finns där. Keep calm. Det finns här på Ryttarfestivalen. Den här sadeln är en av mina favoriter i hela spelet. Älskar. Använder den hela tiden på mitt andra konto. Så du kommer hem med mig. Måste ha. Kan inte klara mig utan dig. Jag tror faktiskt att vi hoppar över till att titta här istället. För det är så himla mycket saker. Så här ser vi att vi har ett antal fler frackar. De här två är de nya frackarna. Annars har vi en i svart, rött och silver. Vi har en i... jag vill säga teal. Vad blir det? Typ grön, blå, inte en turkos. Jättehettigt på svenska också. Jag vet inte. Någon slags grönblå, jättevacker färg och guld. Vi har blått och silver. Lite beige och rött och guld. Mer rött och guld. Och lite guld och grönt. Guld och gröna skogar, härligt. Vi har också den här tröjan som inte alls passar in här, som liksom bara hamnat här på något sätt. Oklar varför den är här, men ifall ni gillar blommor, why not? Massa olika byxor, mestadels vitt känns det som. Det kanske inte alls är lögn från min sida. Men det är en nice byxor. Jag tror faktiskt att, åh, det där var himla nice. Det där kräver dock att jag är level 12 och gillar Björvikstallet. Det var höga krav. Höga förväntningar. Men ja, jag behöver inte dem. Jag har annat kul jag kan hitta. Så rekommenderat om ni kollar på byxor, är det alltid bra att ha ett par skor som är lite korta med sig. Och då säger korta så menar jag liksom såna här skor. För då kan ni se hur hela byxorna ser ut. Rekommenderar varmt. Men det här är alltså de byxor som finns just nu. Jag har mest hattar. Jag använder inte hattar i spelet. Gör det väldigt sällan. För jag föredrar att ha hjälm. Så ibland köper jag på mig hattar, men jag använder dem extremt sällan. Handskar, det är också en sån här grej som jag använder väldigt lite av. Jag har ett par handskar som jag använder forever. Så jag lär inte byta så mycket. Men bra att ha ibland, antar jag. Massa olika skor. Vi har olika jättefina versioner av stövlar. Så här kan man passa på att köpa på sig typ allt man någonsin vill ha. Jag kommer köpa mycket här, så jag kommer bli sjukt fattig efter det här. Över de nya sakerna. Vi har lite schabrak. Alla de här är gamla utöver de här tre. Så jag har här lite härliga mönster som matchar till frackarna vi har sett. De är jättefina de här. Dock använder de inte mycket, för jag brukar föredra att ha större schabrak till hoppsalarna som jag använder mest av allt. Men jag tror nästan att jag kommer vilja köpa de här ändå. De kan vara ganska snygga till dressyrsadeln, är de det? Där är den. Det är inte så illa. Så kan man ha det. Ja, men det är inte liksom picture perfect. Men det duger i krig. Åh, det var fint. Vänta, det var den jag skulle ha. Så. Sen har vi också de här, lite kortare. De är väldigt snygga till västensadlar, bara som ni vet. Men ibland ser de lite små ut på vissa hästraser. Men ofta är de här himla snygga. Vi har också den här sadeln, måste jag ha. Det är den sadeln, fast i guldvariant. Det är stapel i mitt stall, måste ha. Vi hade tidigare dressyrsadlar, så ni märker att den här är lite av en ny version av den här sadeln. Lite liksom, vi har kommit en bit. Vi har kommit en bit. Älskar den här sadeln. Så här har vi också lite äldre dressyrsadlar. Som ni ser här. Och vi har några äldre hoppsadlar. Inte riktigt mitt duk, jag har lite svårt att använda färg på det sättet. Men ja, nu har jag också fel sadel på mig, har jag märkt. Den sadeln ska vi ha, så. Ordning och reda. Sen har vi alla trends som funnits här tidigare. Det är väldigt fina trends tycker jag. Med mycket så här snirkliga detaljer. Vi ser här framme på nosryggen att det är stenar och fint. Jag älskar de här. De ser ut på det här viset. Ifall man gillar lite att kunna matcha fritt, så är väl nog de här två de absolut bästa. Eftersom de här andra har färgade stenar på sig. Men allihopa är jättefina. Jag lär köpa på mig allihopa till slut. Också massa rosetter.
är nice att ha, kul om man gillar att matcha. Jag använder inte rosetter så mycket längre, men jag tycker om att ha dem. Samma sak till svansen, förstås. Röd rosett är alltid bra att ha. Röd rosett är en varning IRL, hästen sparkar brukar det betyda. Så att det är en liten kul detalj, har jag sig. Benlindor ser inte fantastiskt ut på just den här hästen, för att den här hästen kom ut innan vi började passa om benlindorna på hästarna. Men benlindorna är fina, så ifall man har hästar som man tycker att det ser lite bättre ut kan man köpa dem ändå. Personligen använder jag inte längre benlindor alls på engelska fullblodet. Jag föredrar senskydden. Men på alla hästar från frisen och framåt använder jag gärna benlindor, för att då är de anpassade lite bättre så de inte sitter liksom över hela kotan. Sist men inte minst så har vi här alla sadelväskor som finns. Och de matchar förstås sadlarna som vi har tittat på alldeles nyss. Och de här lite nya. Så det är det som finns här just nu. Det är allting som går att byta in mot poletter. Och du frågar, är det här allt för 4 veckor? Jag tror inte det. Jag kan notera att jag kan väldigt lite om det här eventet. Jag har varit vilsen väldigt mycket än så länge. För att jag fattar typ ingenting. Det här är inte upplagt som det brukar vara, så att jag har varit väldigt förvirrad. Men jag tror nog att det kommer mer. För att jag tror inte att det kommer vara 4 veckor av bara det här. Jag tror att mer saker kommer dyka upp här. Så spännande att se ifall den teorin stämmer. Skulle misstänka det, eftersom du håller på så pass länge. Men vi får se. Det brukar ju hända spännande saker på Jorvik. Så att nu ska jag gå på en shoppingrunda och hitta lite coola saker och sätta ihop en fin outfit till min häst. Och förhoppningsvis ses vi nästa gång. Då vi ska titta på ett helt nytt hästköpsfönster.